ut och går. Så det här är lite morgonpromenad. Så härligt nu när solen skiner. Så jag känner bara, jag måste ta tillfället i akt. Så är det så härligt att gå. Just anledningen till att jag bytte kamera är för att jag har kollat på lite andra youtubers, som till exempel Casey. Och han sa att den här kameran är en av de bästa att vlogga med. Och jag bara, men den har jag ju hemma. Så jag tänkte, ja, men jag testar den idag. Det kanske blir helt skit. Så vi får gå tillbaka till GoPro. Men jag vet inte. I alla fall. Så idag är planen inte så mycket, men det är ändå så här en ganska härlig dag. Jag har inte lång dag i skolan, så jag tänkte vara med mina kompisar. Och sen har jag mycket pluggdag, men det får jag tänka åt sidan lite. Det kommer inte ni behöva se. Jag kommer plugga, men det kommer behöva inte ni se så mycket av, eller märka av. Men ska jag gå. Och sen så ska jag ha en jättehärlig morgon. Kommer jag se ut idag? Jag känner faktiskt helt okej. Alltså jag vill inte ha shorts på mig, så därför har jag på mig dessa som är lite håliga, så att man ändå inte såhär svettas ihjäl. Och så bara en svart t-shirt. Nu har jag bara ett problem. Vilken väska ska jag ha? Ska jag ha denna? Eller ska jag ha denna? Alltså jag har ingen aning om vilken som är bäst. Den här är ändå ganska bra, för att det är ingen lång skola idag. Så jag behöver inte ha med mig någonting. Men den här är typ snyggast i min outfit. Åt lite gott så, som du såg. Men nu tänkte jag gå ut och kolla om jag faktiskt har fått paket. För jag har beställt hem lite grejer. Men jag vet inte om jag har fått det än. Det var jättekul om jag har fått det nu när jag vloggar idag. Men därför tänkte jag, vad kul. Vloggdag, så kan man öppna lite paket. Nej! Det var inget. Gud, vilken vinkel du fick där. Alltså, jag har fått. Det är jag, här är Lovisa Järås, som har fått ett brev från Ellos. Att det är sommarfest, vad trevligt. Vad tråkigt att jag inte fick något nu. Jag får det senare, va? Hoppas jag får när pappa kommer hem. Så kommer jag, så jag tror, idag tror jag, och gud, nu kanske blir jättemycket för er, i alla fall. Jag tror jag kommer få ett paket från Coco Panda. För de har ju haft sån jätteliga nu på deras grejer, och jag är en sån. Som ni såg mitt smink i läge. Jag lägger inte, jag har inte smink. Jag använder knappt smink. Så nu tänkte jag faktiskt plugga. Det är så jävla tråkigt. Nej, vet du vad jag gör? Jag går upp i mellanmål. Så kanske jag ska börja redigera lite på den här videon. Så att den kommer upp imorgon. Och sen ska jag plugga.
Det låter ändå ganska bra tycker jag. Jag kanske att jag skulle gå upp. Nej, eller ta en glass. Satan vad gott det är med godis. Jag måste egentligen sluta med godis. Men det är så jävla svårt. Det känns som att nu när det är varmt, då måste man ha energi. Och då får man det lättast av socker. För att, alltså, får inte typ så här socker under typ så här. Om jag har en lång dag typ. Typ i måndags, då hade vi typ klockan 4. Sista lektionen, jag var som en zombie. Alltså jag hade ju inte ätit något socker eller någonting då. Kanske bara med kaffe istället. Om någon hjälper. Alltså vad ska man göra nu? Finns det ens något kul det? Poppa popcorn. Ska jag gå poppa popcorn? Hade varit så gott. Och sitta och kolla på Casey. Och jag går upp och poppar popcorn. Och kollar på Casey. Åh, kolla vad fint det är. Jag vet inte om jag får det på bild men... Det är så fint ut där. Ska vi säga hej till pappa? Hej pappa! Jag filmar min dag, vad tycker du om det? Fantastiskt, ja. Ja, bara möjligheten med att filma sin egen dag. Bra. Åh, kolla vad gott. Faktiskt gå och lägga mig. Tack så jättemycket för att ni kollade idag. Det var jättekul att vlogga den här dagen. Så jag hoppas att ni gillade det. Om ni gjorde det så gärna gilla en tumme upp. Eller ge mig feedback om det var bra. Och sov så gott nu. Eller ja, ha en bra dag. Ni kanske kollar på överdag. Skitsamma. Vad ni gör, ha det bra. Puss.